på Nämndefjärden. Ja. Så, jättebra. Man vill hålla på tuttarna. Tuttläge. Så, varmt och gosigt. Så är det såna. Jättebra. Och så är det såna här nere. Jättebra. Tjup, tjup. Och hej. Håller värmen innanför. Och så har vi sidorna, ser ut så. Det här vet jag inte vad det är. Skönt sätta. Kanske sätta fast en liten öl eller? Här är en sån. Och så kan man så. Och så på den sidan så är det så. Så kan man så. Det kanske är kisslucka. Jättebra. Det kanske inte så snyggt, men de är jättesköna.